Det är dags för final i Melodifestivalen och Feel the Party-turnén. Och vi är i Stockholm. Det här är min hemstad och vi befinner oss i Bengans studio Lilla Paris. Och du har redan träffat vinnarna. Precis, vi träffades igår och plockade ut lite outfits. Välkomna! Har ni sovit gott? Ja, det har vi. Jag har redan hängt upp det vi plockade ut igår. Så jag tänker att vi börjar prova. Hur känns det här, Gunnar? Det känns bra. Gör det? Ja. För du var lite skeptisk till den här tröjan, eller hur? Ja, absolut. Mm. Men var det färgen som du inte hade burit innan? Jag går inte gärna i tröja. Aha. Jag går i skjorta dagligen. Okej. Okay. För just det här med att kombinera tröja under kavaj gör att den här looken som är ändå uppklädd inte känns så himla strikt. Och med ett par schyssta jeans till så är du riktigt vårsnygg, tycker jag. Men vi ska prova mer, va? Ja, absolut. Det gör vi. Det här är min favorit, Gunnar. Hur känns det? Det känns ungefär som jag seglar över Atlanten. Eller hur? De röda byxorna? Ja. Det är ju faktiskt så att man brukar säga att röda byxor, då ska man ha seglat över Atlanten. Men det där struntar vi i. Ja, precis. För röda byxor till en ljus kavaj med blå skjorta under, det blir väldigt somrigt och vårigt, eller hur? Redo för Sandhamn. Redo för Sandhamn och för Mello kanske? Ja, helt klart. Jag tycker det är jättefint. Ja, tack. Hur känns det här, Annika? Ja, lite ovant med så här mycket mönster. Är det så? Ja. Är du en rosa tjej? Nej, inte direkt, men det har smugit sig in lite mer rosa i min garderob nu. Ja, för det rosa smyger sig in i alla garderober den här våren. Och mönstret, det är ju då blommigt, såklart. Och var inte rädd för att matcha mönster på mönster. Här under har vi en collegetröja med brodyr, blombrodyr. Och jag väljer att tänka att brodyr är lite grann för att vi har en längtan efter slow fashion igen. Vi längtar efter det hantverksmässiga. Och jag tycker att looken med rosa brallor och bomberjackan gör dig väldigt sommarfräsch. Mm. Ja, det var inte så dumt faktiskt. Härligt. Men vi ska prova mer. Ja. Hur känns det här, Annika? Det här är min favorit. Ja, det känns bra. Det gör det. Det känns lite Melodifestivalen. Det känns lite mello. Och man kan också göra lite så här. Att vi stoppar in så vi får lite mer form på det hela. Mm. Våren och sommaren 2017 är nämligen plisserad. Mm. Det här är ju det hetaste utav material den här våren. Och det blir också lite festligare. Mm. En ganska enkel modell på kläderna. På grund av det här veckade plisserade tyget så känns det väldigt mycket party. Mm. Och så ett coolt halsband och dina bröllopsskor. Yeah. Du är så fin. Tack. Du, vi ska strax börja sminka, men jag tror faktiskt att Jessica är på väg med lite mat. Ja. Men vi måste ju få höra, hur kommer det sig att ni är med båda två här? Ja, men det var ju jag som... Skicka in då. Jag tyckte Gunnar skulle få vara med på det här. Ja. Som vanligt. Ja. Och var du helt på den idén? Han visste nog inte om det. Nej, jag visste inte om det. Jag brukar få haka. Inte hittar... från Josefin ringde, tror jag. Nej, men det är faktiskt. Vi ska till Stockholm och inte berätta. Precis. Men Annika, du har ju ett stort modeintresse ändå. Ja. Och bloggar. Tycker jag är kul med kläder. Mm. Och stil överhuvudtaget. Ja. Mm. Och så tänkte jag bli stylad av er också. Ja, liksom. Det är det som är det roliga. Ja. Och Melodifestivalen förstås. Ja. Du har även en liten utväxt som är lite ljusare än din egen hårfärg. Mm. Då finns någonting som heter root camouflage. Som man bara sprayar i så här. Slipper man gå till frisören allt ofta. Hellre att det blir lite mörkare i botten, så att du får ett djup, än att ser du skillnaden? Mm, stor skillnad. När det gäller smink så är det bra att ha en bra fuktkräm till att börja med. En primer. Tar man först den vanliga hudkrämen och sen primer? Precis. Mm. För den vanliga hudkrämen är ju den som... som ska gå ner och göra nytta i huden. Och primern är den som slätar ut för att få en bra grund så att det sitter bättre. Det jag tänkte visa, jag har sminkat halva ansiktet. Visa lite hur man kan med enkla medel göra ett litet lyft. Höja brynet lite grann. Lägga globlinjen lite uppåt så att man öppnar upp ögat.
Böja upp fransarna med en ögonfransböj. Ta bort den där med concealer så att man får en vinkel upp istället för ner. Jag tycker ändå att man ser ganska mycket skillnad. Du får lite piggare öga. Mm. Om vi tittar på det ögat. Då sitter vi på det ögat. Oj, nej, du är jättefin. Men det blir en effekt. Mm, verkligen. Det man också ska tänka på när man börjar få lite linje eller om man har väldigt torr ögonlock är att inte gå så mycket på skimmer. Mm. Nu har inte du så här torr, fnasig ögonlock, så jag tycker ändå att det är ändå mello, så jag tänker att vi lägger på någon liten lyster. Det gör också att man får lite piggare öga. Så blunda. Titta. Det blir lite klarare. Mm. Varsågod. Och eftersom det här är sista för den här svängen. Och final. Och final så. Men om ni tittar på er själva nu då och liksom känner efter. Hur känns det? Frun är vackrare än vad jag är. Men det känns helt okej. Okay. Jag trodde inte jag skulle passa i röda brallor, men jag gör det. Det gör du verkligen, ja. Faktiskt. Skål för det. Skål. Skål för det. Skål för er och Mello och final. Skål. Skål. Skål.